Hallå och välkomna till Danmark. Nu är det dags igen. Nu kommer de på hålla sig i hatten de andra, för vi har ingenting att förlora. Ska vi ta dem? Det är pölsevarmt. Efter träningen så är det alltid en liten stund till det är dags för kval, och då är det funderingarnas timme när man tänker hur man ska ställa in bilen perfekt för att vara där i toppen på kvalet. Ska jag försöka vara bland de 10 första kanske? Jag hade lite problem med kvalet, fick inte ner greppet utan sladdade runt där och var 7:a en stund tror jag. Men så gjorde en ändring och sen gick det sämre. Jag hade bra tider på honom varje gång, men jag fick James Thompson framför mig flera gånger och någon vit BMW som... Det var ett helt gäng som åkte omkring, bara åkte långsamt på banan och inte flyttade sig. Imorgon får vi fightas för den här 8:e platsen i första racet så vi kan vinna andra. Blev det bra? Vi ser ju träningen i våras så man får inte träna på banan. Vi hade lite fel diffar så att vi är lite förvirrade på inställningarna. Det är en tuff bana att köra på. Du var 2:a, men jag får ju tyvärr stå över kvalet eftersom jag var 10:a igår. Så att vi är väl på väg åt rätt håll. Bestämde mig för att satsa då, för att komma upp till 8:e. Och det var inte lätt. Oftast är vi ju längre fram och slås, men nu var det inte lätt. Och gick ihop lite med Sturesson som gick ihop, det vart en kedjereaktion, så jag fick en straffrunda. Men kom ut tillräckligt så att jag kunde jaga i fatt. Det känns skönt med 8:e, så vi får se vad som händer i nästa. Understyrt. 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 Där satt den! Ja, det är bra. Det behövde Ted nu kan jag säga. Det var, vad säger man, i grevens tid säger man. Bilen gick faktiskt riktigt bra nu. Vi hade förändrat bilen så den gick riktigt bra. Men in i kurva 3 där så var det någon som körde på vänster framhjul. Och så, eller vänster bakhjul. Och så snurrade jag bara. Så att det var... Det var så. Jag tog starten, fast det var tufft. Jag körde sakta som de hade sagt till med oss. Försöka göra en lite sån här tuff start så att det skulle bli trångt bakom. Så gick det bra. Ledde, drog ifrån. Safety car, kom i fatt. Så var det bara att försöka hålla sig cool och göra de sista varven. Och det gick bra. Så att det var skönt.